Det är Tillsammansmarschen som är en del av den lokala antirasistiska stiftelsen Expos Initiativ, det lokala initiativet, där vi ska manifestera för sammanhållning och gemenskap idag. Den här gruppen, vad heter det, Ett Luleå för alla, den är ju då bestående av frivilliga aktivister, va, som är helt frikopplade från politik och religion, utan det är, vi arbetar för just vad namnet säger, Ett Luleå för alla. Islamperspektiv och islamvision på människor i olika samhällen runt om i hela världen, inte bara i Sverige, i Europa, i arabvärlden, runt om vars finns människor, alltså överallt. Det jag tänkte säga till er är att islam är noga med att påpeka vad många än idag strävar efter. Alla människor är lika värda. Gud har skapat oss med en möjlighet att uppnå den högsta graden, som är att vara en tjänare som underkastar sig Gud. På så sätt finns ingen skillnad människor emellan. Det är endast del, och det är val varje individ gör som sig skiljer henne inför Gud, lagen och samhället. Ras, hudfärg och nationalitet har ingen roll att spela i islam. Gud säger, människor, vi har skapat er av en man och en kvinna, och vi har samlat er i folk och stammar för att ni ska lära känna varandra. Inför Gud är den av er den bästa vars Guds frukten är djupast. Gud vet allt, är underrättat om allt. Den diskriminering och rasism som vi idag ser i många moderna samhällen fanns även före Mohammeds tid. Må Guds frid och välsignelse vara över honom. Men han kom att sätta stopp för den. En gång sade han, Gud har avlägsnat alla befläckningar från er, från tiden före islam, då ni skröt om er härkomst. Faktum är att det inte finns någon annan är en duglig troende och en eländig missdådare. Alla människor härstammar från Adam, och Adam skapade av lera. Adam skapades av lera, och från denna skapelse härstammar hela mänskligheten. Det enfaldiga i den rasism vi ser kan skönjas i det faktum att människor olika hudfärger kan tillskrivas Adams ursprung. Och profeten över honom var det Guds frid och välsignelse har sagt, Gud skapade Adam av en handfull som han samlade från jorden. Därmed skifta Adams avkommor som jorden skifta. Somliga är röda, somliga är vita, somliga är svarta och somliga däremellan. Några är lättsamma, några är svårmodiga, några är onda och några är goda. Dörren till att få vara Guds sanna tjänare är öppet för alla människor, och beroende av ras eller nationalitet. Faktum är att det bara är genom denna form av tro på Gud som människor förtjänar att hedras och fyllas av dygd. Detta är en för islam viktig lärosats som har tillämpats genom historien. Och den berömda historikern Arnold Toynbee, som är född 1889 och död 1975, har skrivit att rasmedvetenhet har upphävt mellan muslimer är en av islams mest enestående bedrifter, och i vår tid finns det just nu ett verkligt behov av att sprida denna islamiska dygd. Denna jämlikhet gäller både män och kvinnor, trots vad som ofta hörs säga som islam. Det är vida känt att islam gav kvinnor många rättigheter som hon inte har fått i väst förrän alldeles nyligen, som rätten till att äga egendom och att ha egna affärsrörelser. Men det finns något ännu viktigare, att varje ideologi, religion eller kultur värderar vissa frågor högre än andra, och inom islam är den viktigaste egenskapen dygdighet och plikttrogenhet inför Gud. Därefter kommer kanske kunskap om religion. I båda dessa frågor är kvinnor lika män. Människor måste inse idag och imorgon och framöver att Gud skapat alla människor från ett par, vilket gör hela mänskligheten till en stor släkt. Dessutom måste vi förstå att ingen ras är överlägsen en annan. Vi uppskattar en trädgård med många olika blommor, eftersom vi inser att varje tillför något till skönhet i hela arrangemanget. Det är därför vi inte har några invändningar mot färgen på en blomma. På liknande sätt kan vi se världen som en trädgård dekorerat med människor i olika färger. Tack.